Skogens alla fåglar sjunger ut sin livslust mitt i natten i tallskogen i Torsåker. Den som stannar upp för ett ögonblick kan ana vad som hände här för hundratals år sedan. Kan känna de svettiga kolmilarbetarnas kraftiga kroppslukt. Höra hyttdrängarnas flämtande andhämtning. Fåglarna sjunger om dem. Deras andäktiga slit för att få ihop till det livsnödvändiga. Här fanns malmen och träkolet. Här föddes industrialismen för hundratals år sedan. Masugnarnas bälgar kämpade i värmen och skapade den välfärd vi lever på än idag. Torsåker, en liten lantlig håla bland tusentals i Sverige. För de flesta bara en vägskylt som svischar förbi. För länge sedan slut som industriort. Här bor idag omkring 900 personer. Ungefär 7 personer per hektar. Men en helg varje år fördubblas folkmängden på orten. Då regerar samhället av musiken framsprungen ur samma trä och metall som skapade välfärden. I de akustiska instrumenten i bluegrass musik. Lokala hjältarna i Downhill Bluegrass Band sjunger om längtan efter kärlek och bekräftelse. Om tillkortakommanden i livet. Den här musikstilen föddes på den amerikanska landsbygden i Kentucky. Där det växer stora mängder så kallad bluegrass. Ängsrö på svenska. Den lär ha en blåaktig karaktär. Och den som tittar riktigt noga, han ser att gräset i Torsåker faktiskt också har en blåaktig ton. I alla fall med lite vilja. Och när kvällssolen fyller luften med blåstick. Det är fullt ös. Folk spontandansar på festivalområdet vid Torsloge. Här blandas gammal och traditionell bluegrass med band som gör hårdrocktolkningar. En del är här för första gången. Som duktige pianisten Störling Sjö från Hedemora. Tack vare den här killen, stora grabben bredvid som tog hit mig från Hedemora. Han ringde och sa att nu ska vi åka bluegrassfestival och så blev det. Så hamnade man här och så träffade man dig också. Så att, ja, vad kan man mer begära? Vad visste du om bluegrass innan du kom hit? Väldigt lite måste jag säga. Man tänker väl banjo och country klink och så här, men inget... Väldigt lite faktiskt. Det är inte så mycket piano med musik, man säger så. Så att för mig är det ganska så nytt faktiskt. Men det är intressant. Det är kul att höra akustisk musik. Åker ni hem i kväll eller? Jag tror det i alla fall. Ja. Jo, det gör vi. Ja, jo, det gör vi. Om ni inte hittar något tält och kanske jamma lite? Nej, precis. För vi har ett instrument ligger bak i hans fantastiska skuffer. Vi har både en stålbas, eller förlåt, en vanlig akustisk bas och en gitarr med. Så att, och det är duktiga musikanter som är bredvid mig här. Så att det kan säkert bli lite efterfest och lite musik, tror jag. Så det tror jag. Det är lite fullt på. Du spelar ju piano själv. Det är ett helvete att vara pianist, alltså festivalbesökare. Ja, det är inte så lätt. Jag försökte höra när vi åkte hemifrån och kunde hjälpa till att bära ner det, men nej, jag vet, det var inte så där populärt. Så att,
Jag fick ett förslag att jag skulle sälja pianot och byta det mot en, vad var det? Mot en banjo. Banjo, okej, ja. Så att det kanske blir en Steinway-piano mot en banjo då. Vad har du sett för någonting på scen här idag då? Vad säger man? Mycket, alltså, imponerad på liksom hur de lyckas, vad ska jag säga, låta som alltså äkta sydstater på scenen. Alltså, man kan tro att man sitter nere i Texas eller var det nu är någonstans i Amerika. Det är otroligt alltså, duktiga killar och tjejer som lirar. Så det, ja, man blir imponerad verkligen. Är det någon artist eller någon band du har fastnat speciellt för idag? Nej, inte, jag har inte hunnit sett vilka, vad namnen är på dem. Det är, man hör bägge scener här bara, men det är bra kvalitet på allt tycker jag. Det är mycket roligt. Men definitivt att åka hit någon gång fler gånger igen, det tror jag. Och med något akustiskt instrument med. Jag försöker lära mig spela bas själv faktiskt. Så det kanske blir en vända till, det blir absolut. I'm standing at the crossroads, not knowing where to go. You put me out in the freezing rain, blind cold and all alone. Now don't blame me for leaving you, you chased me away. Now it's too late, there's no way you can hope for me to stay. I know a place where roses never die. One more chance now, you'll see that I have changed. I am a better man now, I've learned my lesson well. I'm sure you think it's different now, but you always prove me wrong. Now it's too late, no words can heal a love that's dead and gone. I know a place where roses never die. Lasse Brom, är det dig man kallar Mr. Bluegrass här i Torsåker? Du var väl med och startade den här festivalen en gång? Ja, jag var med från början, men jag vill nog lägga den största krediten på Leif Sunnebrant faktiskt. Det var han som kom med idén. Det var 85 tror jag. Det är 26 året i år. Ja, ja precis. Så jag vill inte ta på mig det. Det är epitetet att vara någon typ av bluegrassfader här, men visst har jag hållit på. Jag har varit med i många, många herrans år. Det har jag varit. Jag slutade för 2 år sedan faktiskt. Då lagade... Men du har varit på varenda festival också? Absolut, det har jag varit. Jag har ju spelat också själv genom alla de här festivalsåren. Jag har själv spelat i band och så. I och med att jag lag av då för 2 år sedan så slutade jag också spela i band också faktiskt. Så nu är jag här bara och njuter och trivs faktiskt. Men känns det inte konstigt att inte behöva stå på scen? Ja, det faktiskt inte. Det känns helt okej och det känns avkopplande och skönt att kunna lyssna på. För det kommer fram så jäkla många bra musiker tycker jag. Så det var inspirerande och kul. Hej Gulvi, hej! Jag har liksom en liten hälsning här på sidan också. Om du lägger ett historiskt perspektiv nu då på den svenska bluegrassen, om du jämför första året med i år, vad är det som har hänt med bluegrassmusiken under de här 26 åren? Jag skulle nog vilja säga att det har följt trenden i USA ganska väl. Alltså det, om man tittar, om man skulle kunna jämföra bluegrassen i Sverige då, om vi går tillbaka till den tiden då när vi började då vid 85 någonting, då... Vi var ett antal band. Det var inte många band som lirade bluegrass faktiskt. Det var det inte. Och det har växt. Det blir många fler. Och det växer också på sidogrenar som old time och inom countrymusiken som har mycket akustisk musik i sig.